Okej, det här var ju typ 100 år sedan jag satt här. Hur gör man det här? Okej, nu kör vi. Hejsan på er mina älsklingar. Jag hoppas att allting är jättebra med er. Med mig är det väl, vad ska man säga, upp och ner är det nu. Som ni säkert har anat så har jag varit borta från YouTube väldigt länge nu. Jag kommer inte riktigt ihåg när jag filmade videon senast. Det var några månader sedan tror jag. Så det har blivit en paus nu på ett litet tag, eller vad man ska säga. Och det var väl inte planerat riktigt egentligen att det skulle bli en paus. Det bara blev så. Jag har haft det lite tufft på sista tiden om jag ska vara helt ärlig. Jag tänkte väl i alla fall att jag skulle berätta lite för er vad som händer och varför jag har varit borta. Och ja, men lite life update liksom, lite info om vad som har hänt på sista tiden. Min senaste video som jag publicerade var ju en Ullaredshal. Och det var väldigt länge sedan jag var i Ullared. Jag kommer typ inte ens ihåg när det var. Det var någonstans där vid hösten. Jag har inte lagt upp någon video alls nu under jul som jag hade planerat, men det blev inte så. Och jag har inte lagt upp någon nyårsvideo eller någonting sånt alls. Jättetråkigt, för att förra året så la jag upp ganska mycket videos inför jul och sådär. Jag la upp pyntvideos och jag tror jag till och med sa det att jag skulle göra sådana videos detta året. Men ja, som sagt, det blev ju inte så. Det blev inga sådana videos. Och jag vet inte riktigt hur jag ska lägga upp det här på bästa sätt. Men alltså det är inget allvarligt som har hänt. Jag lever liksom. Det är bara att det har blivit väldigt, väldigt mycket för mig just nu. Jag brukar alltid bli så här runt höst och sådär att jag blir nere. Jag får ångest. Jag har ju liksom panikångest fortfarande i mitt liv. Det är 100 gånger bättre nu än vad det var för några år sedan. Men jag har det fortfarande kvar i bakhuvudet liksom och sådär. Och jag kämpar med det. Speciellt ångesten har jag kämpat med väldigt mycket nu under hösten och så. Med att komma upp på morgonen och sådär. Och det har väl helt enkelt bara blivit för mycket för mig. Jag har ju mitt egna företag som jag fortfarande håller på med. Och sen så har jag 2 andra extra jobb som jag jobbar på. Och 3 jobb är ändå väldigt tufft. Speciellt för mig som har ångest och sånt. Och en del människor kanske tycker om liksom att ha så mycket att göra runt sig hela tiden. Och känna liksom att man har många bollar i luften samtidigt och sådär. Men nej, jag klarar inte riktigt av det under en lång period. Har varit väldigt tufft faktiskt. Ja, vad ska man säga. Jag är väl typ på väg tillbaka. Men jag känner att fortfarande på kvällarna ibland då. Ja, men jag sover inte liksom ordentligt som jag ska. Jag somnar mitt på natten och sen går jag upp på morgonen liksom. Så att, som sagt, det har varit jättetufft. Och det är väl också anledningen till därför jag inte har lagt upp videos. För jag har liksom inte haft tid över till att göra någonting sånt. Jag har jobbat så pass många dagar i rad. Och haft väldigt lite att vila emellanåt. Har jobbat helger, har jobbat vardagar och ni vet, alltså fullt upp har det verkligen varit. Så jag har inte haft något ledigt runt omkring emellan alls typ. Och det har varit för mycket. Alltså jag, ja, det har, jag har, tror jag aldrig har mått så här. Jag har aldrig varit så här stressad på det sättet med jobbsituation någon gång i mitt liv innan. Skolan var ett helt annat stressmoment, men det här har varit tufft. Och samtidigt, jag vill ju tjäna så mycket pengar som jag kan. För att jag vill flytta hemifrån någon gång och ja, men den här stressen att man vill tjäna pengar och det har också varit jättejobbigt. Så att jag, ja, vad ska man säga, jag har väl jobbat slut på mig själv, kanske man kan säga. Och som sagt, de människorna som liksom jobbar mycket och har den här stressen kan liksom hantera den stressen och så och liksom må bra i det. Jag tror inte att de riktigt förstår att det kan bli för mycket för en annan person. Och liksom att den kan köra in i väggen liksom. Av att jobba. Jag tror att det kan vara lite svårt att förstå för dem som liksom inte har varit med om det på samma sätt. Det har varit min situation i alla fall. Och jag ville bara berätta det för er liksom så att ni vet vad som händer så att säga. Så att jag har inte medvetet så gått undan från YouTube. Utan det har varit att jag inte har kunnat helt enkelt. Och sen har det väl inte hänt så mycket mer. Alltså det har varit det jobbiga med det här. Som har varit liksom över de här månaderna. Jag hade en bra jul. Det hade jag. Och jag kände att jag jobbade väldigt mycket under jul med. Så att jag hade tyvärr inga julkänslor detta året. Vilket är jättetråkigt. För jag älskar alltid julen. Och jag går alltid liksom crazy med alla julpyntsgrejer och allting sånt. Nej, jag hade ingen känsla
alls detta året. Och jag tror faktiskt att man behöver ha den ledigheten runt jul för att man ska kunna känna den här julkänslan och det här myset och liksom tankarna innan och handla julklappar och sådär. Jag hann inte så långt liksom. Det var fruktansvärt stressigt under jul för att jag skulle kunna... Jag liksom köpte julklappar till folk och planerade och sådär och... Jag hann knappt med det, typ. Så stressigt var det. Och sen kom ju nyår då. Och då firade jag i det med min kille Oliver. Och sen så hände det någonting också. I början av december. Som jag måste berätta. Alltså jag måste verkligen berätta det. Oliver, min kille, hade fixat en överraskning till mig. Som julklapp. Han skulle ta med mig på någonting som jag inte visste vad det var. Vi skulle resa någonstans helt enkelt. Och sen på morgonen där då så fick jag ju reda på vad det var. Det här var ju i början av december. Det var en helg där i början av december. Och då så satt vi i bilen på väg till en flygplats. Och då fick jag ju sen reda på vad det var vi skulle då. Och då skulle vi åka till London. Så han hade köpt en resa dit över helgen då, en weekend tillsammans vi två till London. Och herregud, det var det roligaste jag gjort i hela mitt liv. Och vara med den man älskar i... Alltså ett eget land och så. Och egen stad. Liksom London. Herregud, jag älskar London. Det är så himla fint. Speciellt nu under jul. Så att det hade han verkligen... Jag behövde verkligen komma bort liksom. Och bara släppa allting i vardagen. Och bara liksom... Men komma ut någon annanstans. Och bara göra det jag tycker om. Så att vi shoppade lite där. Och hade det jättemysigt. Och sen sista kvällen där tror jag det var. Ja... Sista kvällen där så tog vi en promenad på kvällen där. Men då i alla fall så gick vi till Big Ben och det där. Och vid bron där i London vid Big Ben så gick han ner på knä för mig. Och han friade till mig. Så ja, vi är förlovade nu, vi två. Och jag är jättelycklig och jag är jättekär och... Allting är bara så underbart och jag behövde verkligen det och känna lycka liksom igen och sådär. Så att jag har en ring på fingret nu som han hade köpt till mig. Och jag sa ja, det fattar ni kanske när jag har ringen här. Så han gick ner på knä och frågade om jag ville förlova mig med honom. Och det ville jag ju såklart, så jag sa ja och då fick jag ringen här. Och jag tycker om den jättemycket, den är liksom min stil. Den är inte jättestor liksom, utan att den är ganska clean, men även de diamanterna på där. Ska se om ni ser någonting. Där är den. Jag tycker att den är jättefin. Det var väl verkligen en ljuspunkt i mitt liv när han friade till mig. Så att det är väl det som har hänt liksom på sista tiden. Det var det jag ville säga till er liksom, varför jag har varit borta. Och även mitt livs största händelse just nu. Men som sagt, jag hoppas verkligen att jag ska kunna komma igång lite med YouTube och komma igång med videosarna igen. Det kommer inte kunna vara liksom, alltså 3 videos i veckan. Men jag hoppas verkligen att jag kommer få ihop liksom lite då och kunna säga hej till er och sådär. För jag gillar ju verkligen det här och jag har saknat att prata mer liksom. Men med denna videon så hoppas jag att ni har lite förståelse och... Ja, men förstår liksom min situation, hur den ser ut just nu. Nu får ni ha det så jättebra, så syns vi snart igen. Puss och kram. Hej då!